Tack, fru talman. Fru talman! Martin Westmont har frågat mig hur jag avser att arbeta för att skydda landets vattenskyddsområden samt om det är aktuellt för mig och regeringen att via regleringsbrev och andra medel verka för att skapa fler vattenskyddsområden. Tillgång till rent vatten är en förutsättning för ett välfungerande samhälle, människors hälsa och för naturmiljön. Vi behöver rent dricksvatten både nu och i framtiden. Och en rad olika aktörer bidrar till att Sveriges befolkning har tillgång till säkert dricksvatten. Kommunerna säkerställer ett långsiktigt skydd för den nuvarande och framtida dricksvattenförsörjningen. Länsstyrelserna kontrollerar att kommunerna tar sitt ansvar och att vattentjänstlagen följs. Och Livsmedelsverket är samordnande myndighet för dricksvattenfrågor, medan Havs- och vattenmyndigheten har som ansvar att ge vägledning till kommuner och länsstyrelser om vattenskyddsområden. Ett vattenskyddsområde är ett formellt områdesskydd som fastställs av länsstyrelsen eller kommunen med stöd av miljöbalken. Vattenskyddsområden är viktiga för att skydda dricksvattenresurser som är av betydelse för vattenförsörjningen och både för att hantera och identifiera risker för att förebygga att problem uppstår. Och arbetet med att inrätta vattenskyddsområden har därför förstärkts de senaste åren. Länsstyrelserna har tilldelats 80 miljoner kronor per år för 2022 och 2023 för arbete med dricksvattenförsörjning och vattenskydd. Och samma belopp beräknas anslås för även för 2024. Förstärkningarna har redan gett resultat i form av fler beslut och en högre andel skyddade vattentäkter. Och det har även fört med sig att länsstyrelsernas tillsyn av vattenskyddsområden har kunnat öka. Fru talman, det är reglerat i 6 kap. 5 § vattenförvaltningsförordningen att åtgärdsprogrammen bland annat ska innehålla åtgärder för inrättande av vattenskyddsområden eller för att på andra sätt skydda dricksvattnet. I vattenmyndigheternas åtgärdsprogram så tillgodoses det genom att åtgärder till bland annat länsstyrelser och kommuner om dricksvattenskydd respektive skydd av vattentäkter samt genom Havs- och vattenmyndighetens vägledning för inrättande och förvaltning av vattenskyddsområden. För att bidra till att nå målen i vattenförvaltning är det avgörande att berörda myndigheter och kommuner genomför de åtgärder som är beslutade i åtgärdsprogrammen. Kommuner och länsstyrelser behöver säkerställa att vattenskyddsområden upprättas, att befintliga vattenområden revideras och att en systematisk och regelbunden tillsyn bedrivs. Inom EU-samarbetet pågår just nu en revidering av flera EU-direktiv som förväntas säkerställa och förbättra vattenkvaliteten. Till exempel förslag till direktiv om ändring av ramverket för vatten, grundvattendirektivet och prioämnesdirektivet, samt förslaget om ett reviderat avloppsdirektiv. Och sammantaget bedöms detta arbete kunna bidra till bättre skydd av våra vattenresurser. Fru talman, jag vill även nämna att genomförandet av EU:s omarbetade dricksvattendirektiv i svensk rätt ska ske under 2023. Och genom direktivet införs en riskbaserad metod för att dricksvattensäkerheten som omfattar hela kedjan från tillrinningsområde till tappkranen. Syftet är bland annat att på ett bättre sätt förebygga risker och se till att åtgärder i första hand vidtas vid utsläppskällan. Och jag har förtroende för att våra myndigheter och kommuner har förutsättningarna att säkerställa ett långsiktigt skydd både för den nuvarande och för den framtida dricksvattenförsörjningen. Tack. Tack. Och då går det till interpellant Martin Westmont, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack för ordet och tack statsrådet för svaret på min interpellation. Jag tycker ditt svar ändå visar att den nya regeringen tar den här frågan på stort allvar. För jag tror att de flesta invånare i Sverige ser nog tillgången till dricksvatten som en självklarhet. Men vi har ju också sett en del problem i vissa kommuner där just vattentillförseln har uteblivit, och det kan ju skapa stora konsekvenser för många människor i deras dagliga liv. Och dricksvattnet är ju vårt viktigaste
livsmedel. Och de uppsatta miljökvalitetsmålen av Naturvårdsverket lyfter just ett utökat skydd av vatten. Och det är därför det är så viktigt att vi ser till säkerheten när det kommer till vårt dricksvatten och våra vattenskyddsområden. Vi har ju också ett krig i vårt närområde, och vid ett angrepp mot Sverige så skulle ju våra dricksvattenreserv vara ett potentiellt mål. Socialdemokraterna är ju inte direkt kända för att arbeta förebyggande. Det ser vi ju inte minst när det kommer till den elkris vi lever i och vårt nedmonterade försvar. Men nu har vi fyra partier som är beredda att ta ansvar. Så att jag tycker att förutsättningarna finns att kunna utöka säkerheten också kring våra vattenskyddsområden. Och fru talman, jag har en följdfråga till statsrådet, och det är: hur ser statsrådet på Sveriges strategi när det kommer till PFAS-ämnen i vår natur? Tack. Tack, statsråd Romina Pourmokhtari, Liberalerna. Varsågod. Tack fru talman, och tack till ledamoten för frågan. Det är ju med rätta som svenska medborgare ser det som en självklarhet med god tillgång på dricksvatten. Och det är någonting som sett till den ordningen vi har i vårt land hanteras av kommuner och av länsstyrelser. Men det är väl en av anledningarna till att staten utvecklar sitt bidragande till att dricksvattensystemet och reserverna särskilt hanteras på ett klokt sätt. Det är ju just att det har uppstått situationer, så som ledamoten nämner, som har påverkat, som har visat att det behövs ett stärkt agerande från statens sida för att bidra till att arbetet fungerar på ett bättre sätt. Och det är just därför jag särskilt vill lyfta vikten av att länsstyrelserna har tilldelats 80 miljoner kronor per år för att arbeta just med dricksvattenförsörjning och vattenskydd. Och dessa medel hoppas vi kunna bidra till ytterligare förstärkningar. Förstärkningar har redan gett resultat i form av fler beslut och en högre andel skyddade vattentäkter. Och det har även fört med sig att länsstyrelsernas tillsyn har kunnat öka, och detta är viktigt. I givet det läget vi står inför. Det är viktigt att vi ser till att alla de rättigheter som människor ska ha i vårt land tillgodoses av vårt samhälle i sin helhet. Och en sådan sak är ju självklart att det ska finnas rent vatten i kranen när man drar upp den, så att säga. Avseende PFAS-frågorna så behöver jag tyvärr vara så pass tråkig så att jag lutar mig mot det ordförandeskap som Sverige har inom EU-rådet just nu. För att rådet hanterar frågor som rör PFAS just nu, och därav så kan jag inte riktigt gå in på ytterligare redogörelser för arbetet på den fronten. Men för att återgå till just vattenskyddsfrågan så vill jag återigen nämna att det är så att det har uppstått situationer som gett fog för att den här regeringen väljer att fortsätta ett viktigt arbete med att tillskjuta särskilda medel för att hantera detta. Och inom EU-samarbetet så pågår ju en revidering av flera olika direktiv och förslag just nu, och det jag kan nämna avseende detta är helt enkelt att vår bedömning och regeringskansliets kloka kunskapsbank kan man väl säga av bedömning är att det här kommer kunna bidra till att Sverige på ett bättre sätt kan skydda våra vattenresurser. Det finns alltid förbättringar att göra, och möjligen så kommer de förslagen som kommer inom EU-samarbetet ytterligare kunna bidra till detta. Men fokuset här är att vi just nu ser till att länsstyrelserna och kommunerna, som ju då bär ansvaret för dricksvattenförsörjningen och vattenskyddet, kan utföra det arbetet på bästa möjliga sätt. Tack. Tack. Martin Westmont, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack för ordet, och tack statsrådet för svaret. Många företag är ju i behov av dricksvatten för sin produktion. Vår industri är i behov av vatten generellt sett för att kunna verka. Och det är ju därför de här frågorna är ändå så pass viktiga. Och
Och anledningen till att jag frågade just kring det här med PFAS-kemikalier, det är ju precis som statsrådet nämner. Det är ju en fråga som nu kommer behandlas inom EU. Och förslaget är ju att man ska införa ett förbud mot vissa kemikalier, bland annat arsenik och sådär. Men min vinkel är ju lite att det här förslaget då inom EU, det är ju tänkt att ske först 2026. Men det är ju upp till varje medlemsland i EU att kunna införa egna regler. Och statsrådet har ju meddelat att hon inte har full insyn i den här frågan, men i alla fall ett medskick då att titta gärna på det, att vi i Sverige har ju möjlighet att införa egna regler för att skydda vår miljö och våra vattenskyddsområden genom att kunna införa striktare regler helt enkelt kring de här PFAS-ämnena i naturen. Så att vi inte behöver vänta till 2026 då, där då eventuellt de här nya förbudet från EU träder i kraft. Tack. Tack. Statsråd Romina Pourmokhtari, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, angående det arbete som pågår inom Europeiska unionen så vill jag ju då återigen lyfta att vår bedömning från regeringens sida och i det svaret som är lämnat är ju helt enkelt att vi har det arbete som vi har på nationell nivå, men att det arbete och det innehåll som kommer av EU-samarbetet kommer kunna bidra till ett bättre skydd. Vi kommer att arbeta aktivt med alla möjliga delar av den här frågan och av hur vi på bästa sätt skyddar vår tillsyn av våra vattenskyddsområden, men även vår vattenreserv i sin helhet. Och sedan 2021 så pågår ju också ett väldigt intensivt arbete med att återuppbygga det civila försvaret i Sverige. Vi har en särskild minister för detta arbete och utgångspunkten ligger ju i totalförsvarspropositionen som antagits. Där framgår det väldigt tydligt att dricksvattenförsörjningen är ett antal utpekade särskilt viktiga samhällsfunktioner som måste fungera vid höjd beredskap och då ytterst vid en krigssituation. Och därför är det arbete som pågår med det civila försvaret också ett tillfälle helt enkelt att ytterligare prioritera frågorna som avser dricksvatten. Och vi har andra statsråd, exempelvis då landsbygdsminister Kullgren som ansvarar för Livsmedelsverket och därigenom har kunnat ge ytterligare uppdrag om hur vi kan säkerställa en robust dricksvattenförsörjning och även då särskilt ta hänsyn till situationer som kan uppstå vid krig och vid höjd beredskap. Så låt mig återigen lyfta att detta är viktiga frågor som lyfts. Så det är en helt avgörande förutsättning för att vårt samhälle ska fungera, att vi har rent dricksvatten och att vi har ett dricksvatten som bidrar väl till människors hälsa och till vår naturmiljö. Och regeringen avser att aktivt följa denna fråga utöver att då tillskjuta medel till de delar av vårt samhälle som i det yttersta i praktiken hanterar detta, nämligen kommunerna och länsstyrelserna. Tack. Tack, och då går det till interpellant Martin Westmont, Sverigedemokraterna, för ett slutanförande. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Ja, i mitt slutanförande så vill jag just tala om att vi kan ju aldrig tumma på säkerheten för Sveriges invånare. Vi måste alltid se till säkerheten, inte minst när det kommer till vårt dricksvatten. Och jag är övertygad om att statsrådet, precis som mig själv och många av de som lyssnar på den här debatten, har sett en utveckling som vi har i Sverige där vi har illegala bosättningar som uppförs bland annat i vattenskyddsområden. Och det här är ju klart att det är ett problem som vi måste hantera. Och vi vet också att de här illegala bosättningarna är ju sammankopplade med tiggeriet. Och tiggeriet är ett mångfacetterat problem som vi måste hantera. Det kan vi inte komma ifrån. Och min fråga till statsrådet är, kommer statsrådet och samtliga riksdagsledamöter för Liberalerna att stödja ett författningsförslag som innebär ett nationellt förbud mot tiggeri? Tack. Tack. Det går till statsråd Romina Pourmokhtari, Liberalerna, för ett slutanförande. Varsågod.
Tack för ordet, fru talman. Och låt oss diskutera den interpellation som är lämnad, nämligen hur vi hanterar vattenfrågorna i Sverige och hur vi ser till att vårt vatten är rent och att det finns en trygg tillgång på dricksvatten i Sverige som kan leva upp till den nivå av hälsa som vi vill att svenska medborgare ska känna sig trygga med och för vår fantastiska miljö som vi också måste ta hänsyn till givet den dricksvattenkvalitet vi har. Angående denna särskilda fråga som ställs avseende illegala bosättningar så har vi faktiskt tagit och undersökt denna fråga genom att kontakta våra myndigheter, Havs- och vattenmyndigheten, även Länsstyrelsen i Stockholms län och kommunen i Haninge. Inga av dem känner till något fall där illegala bosättningar har påverkat specifikt då dricksvattenkvaliteten. Och detta tycker jag är mycket positivt. Och då att vi även har kollat specifikt med Haninge kommun. Och där är de främsta riskerna för dricksvattnet kopplade till trafik och vägnätet. Och det är den allra största påverkan som sker. Nämligen av att bensinstationer ligger nära eller transport av farligt gods sker. Eller olyckor som kan ske i närområdet av våra dricksvattenreserver eller av uppställning av fordon, vägsaltning. Detta är de största riskerna som de bedömer finns och de bedömer helt enkelt att det inte finns eller påpekar att de inte känner till några fall där det här skulle ha påverkat dricksvattenkvaliteten. Det tycker jag är mycket positivt. Skulle det vara så att man upptäcker att detta är ett problem så kommer självklart att de som berörs av detta, kommunerna och länsstyrelserna, att behöva hantera det. Men gladligen så finns det inget sådant problem just nu och vi ser fram emot att från regeringens håll fortsätta ansvar för att vi har en god tillgång på dricksvatten i Sverige. Tack!